Hej hej! Jag tänkte spela in en kort sån här film där jag pratar om lite allt möjligt. Idag tänkte jag prata om det här. Jaha, vad är detta? Jo, det är ganska vanligt att i skolorna, så där kanske i mellanstadiet eller högstadiet, så säljer barnen olika saker för att tjäna ihop pengar, till exempel till en skolresa eller en klassaktivitet. Så här har vi knäckebröd i en sån låda som kostar 50 kronor. Det kan även vara kakor och kanske lite godis och sånt. Det här är alltså ett företag som vad heter det, fixar sådana här saker till skolorna så att de kan sälja kakor och knäckebröd och godis. Ibland så säljer barnen istället till exempel kläder som strumpor eller underkläder. Det finns säkert andra varianter också. Men det är alltså meningen att barnen får en lista och så går de ut i området där de bor till exempel och försöker sälja sina saker till olika människor. Och så får de en procent då. De får en del av förtjänsten till det man kallar klasskassan, alltså klassens pengar. Som de kan använda till någonting roligt sen. Och som sagt, det här är ganska vanligt och det är också väldigt vanligt att de flesta av de här burkarna eller kläderna eller vad det nu kan vara går till, eller menar köps av familjemedlemmarna och de närmaste släktingarna som vi brukar säga förbarmar sig över barnet som måste försöka sälja sina saker. Förbarma sig betyder ungefär vara snäll mot eller hjälpa någon som har ett problem. Men jag tänker speciellt om du har barn i svensk skola så kan det vara bra att känna till att sådana här saker kan komma. Från att man bestämmer i klassen att man ska göra en sån här sak och det är ju som sagt till för att klassen ska få pengar och göra något roligt tillsammans. Så det är ju en positiv sak på det sättet. Det var det jag hade att berätta den här gången. Fråga, kommentera, berätta om du har någon egen erfarenhet av detta. Eller kanske om det finns något liknande i något annat land du känner till. Annars ses vi snart igen. Ha det så bra. Hej då!